Hallo, wir igjen. Ja, vi spiller litt Roblox. Ja, det vil jeg. Ja, det vil jeg. Wheelwise. Oi, ja, det er en flis jeg kjører noen ting. Da skal vi se her. Epic Minigames. Skal teste og joine. Jeg venter litt til og ser om det er fullt. Så. Jeg er litt hesig. Og ja. Oi, låt henne. Jeg tappar någonting. Bara. Hejdå. Åh, det var bara, jag sa bara hej då till storebrorsan Simon. Ja, nej, det funkar ju inte. Så. Finns det något annat jag kan köra? Hide and Seek Extreme. Okej. Okay. Så. Du. Okej. Okay. Hide and Seek Extreme. Kör vi nu. Så. Ja, det står ju. Respektive, det är inte så länge kvar. Respektive någon annan. Okej. Där, okej. Smullebulle. Smullebulle. Ah, ful. Ah. Där är itten som är buggig. Han är buggig. Så. Nu kör vi! Okej. SS eller någonting. Ja. Ja, det var fyra som klarade sig. Okej. Vilken bana? Vilken mapp blir det nu? Ja, vilken mapp blir det? Ethan's bedroom. Okej. Så. Vem blir det som är it? Vem är it? Vem blir it? Det blev jag! Jag blev it! Okej, nu kör vi. Jag är it. Och jag är han. Jake. Men varför bye hela tiden? Varför? Okej. Det var någon som gick ut tror jag. För egentligen skulle det vara 13. Men det är 12. Personer. Så, han står ju bara still. Nej, nu buggar han och springer. Okej. Så, vi kommer vänta tills tiden är time to left high. Alltså, de ska tiden är ut nu för dem som för dem att ja, ni vet. Gömma sig. Så. Öken skriver i chatten. Okej, ja, men ja. Och det är mycket server och sånt. Nej, det är inte dem. Det är bara servern. Vi kan ta bort det. Så. Och sen ska jag köra. Nu! Kör jag geiten. Där uppe är någon. Ska ta dig. Ta dig. Försöker ta dig. Ska ta dig. Jävlar. Nu springer vi. Där är det någon. Så. Oj. Där fick du. Pengar. Hej, hallå. Han dog. Det är folk där. Jag måste kunna ta dig. Jag måste kunna ta dig. Ta dig.
Dö. Tack. Mm. Där. Okej. Dala bene fino e nasta lido. Kan ni fan di hundi? Oh! Han dog. Och tillbaka till tjejen. Där tjejen. Tjejen! Du klättrar upp i gitarren, ser jag. Och dö! Så. Det är två där borta jag ser. Det är fem kvar. Alltså, jättemycket jag dödat. Jättemånga. Oj, där är någon. Jag ska ta dig! Dö! Vad tog han vägen? Såg inte. Han är där. Eller? Om det bara var en annan person. Det är någon annan. Men där. Så, tack. Och hej, personen! Hurra! Dö! Dö! Så, tack. Tre kvar. Jag springer säkert här. Säkert. Om det är någon där inne. Då. Tjing. Nej. Oh. Vänta lite. Nej, de är inte där. Men de kan. Inte så mycket tid på mig. Här uppe kanske. Nej. Korrektigt. Och jag har så här mycket tid. Jag har så här. Jag har ju dödat mest. Eller så här. Jag har dödat. Det är tre kvar. Nej men. Tusan. Nej, då går jag ner på den här lådan här. Där är någon! Yes! Jag såg inte Johan. Tjej. Är det någon här ens? Oj. Men åh, jag ser ju ingen. Men nu kommer tiden vara slut. Vad är de? Det är bara två kvar. Men på riktigt, tiden snart slut. På riktigt. Nej, jag måste upp. Nej! Nej, det var de två kvar. Jag hatar det. Jag går ut ur hide and seek. Jag rivar. Så. Jag håller vad de kör. Kör de fortfarande Epic Minigames. Jag kom in! Det är som att Felicia gillar. Hon kör det här jättemycket. Mm. Jag tänkte gå ut ur appen nu. Så. Tack för att ni kollade. Prenumerera på mig och likerna. Snälla. Okej. Vi ses snart. Det är en annan... Eller inte snart, men i en annan video i alla fall.